Idag är inte demokrati en självklarhet i många länder. Det är bara att se vad som hände i januari i år i USA för att se hur skör demokratin verkligen är. Därför gäller det att vi alla använder våran rätt att rösta i olika val. För det är så vi påverkar framtiden. Svenska kyrkans unga är kyrkans framtid. Men vi är också kyrkans nutid. Och vi vill vara med och påverka Svenska kyrkan. Både nu och för de generationer som växer upp. Vi vill lyfta fram att det är viktigt att låta unga personers röster att höras. Men också låta deras idéer få komma fram. Om vår älskade kyrka ska överleva, då är det viktigt att alla generationer får vara representerade. Både nutid och framtid. Därför är kyrkovalet en så viktig fråga för Svenska kyrkans unga. Jag vill avsluta med ett bibelcitat. Om du är ung, ta med dig det här in i valarbetet. Om du är lite äldre, ta med dig det här och låt de unga få komma fram. Låt ingen se ner på dig för att du är ung, utan var en förebild för det troende i allt du gör. I kärlek, i tro och i renhet. Varför är kyrkovalet viktigt för oss i Svenska kyrkans unga i Uppsala stift som organisation? Kyrkovalet är viktigt för oss eftersom att det är vi unga som är Svenska kyrkans framtid. Och i kyrkovalet får man rösta från när man är 16 år, vilket betyder att en stor del av våra medlemmar får rösta. Och man får även ställa upp i valet från det man är 18 år. Och för många av oss blir det första gången. Vi tycker att det är viktigt att vi som kyrkans barn- och ungdomsorganisation sprider och informerar alla er om möjligheterna vi har att påverka kyrkans arbete i framtiden. Det är nu vi har möjligheten att tycka till och påverka på de olika nivåerna inom Svenska kyrkan. Församlingsnivå, stiftsnivå och nationellt. Det är nu vi har en chans att visa vad vi unga tycker är viktigt att kyrkan arbetar med. Så följ med oss här på våra sociala medier så ska vi guida er fram till valet.